Jag ska hitta alla primitiva funktioner till den här. Så det jag börjar med att göra är att multiplicera in 5t i parentesen och ta bort den. Så får jag 5t i kvadrat minus 25t. Och så sen hittar jag en primitiv funktion till den här. Och då ska vi skriva stora s av t där. Så. Och så sen vad är det för någonting som vi får här? Jo primitiva funktionen så ska ju exponenten öka ett steg. Så det blir T upphöjt till 3 där. Och så får jag skriva den här femman. För om jag deriverar det här så kommer trean ner. Så jag får 5 gånger tre. Här har jag ju bara 5. Så det betyder att jag måste dela här med 3 för att det ska stämma. Och så sen minustecken. Och här har jag T upphöjt till 2 Och när jag deriverar T upphöjt till 2 så får jag ut 2 T. Men här får jag 25 T. Så då får jag skriva 25 där och kompensera genom att dela med 2 där. Och för att få samtliga så lägger jag till ett C här på slutet. så där, här har jag då min primitiva funktion till det här. Då.